Välkomna och hej ska ni vara till Mitt i naturen idag, Karlskoga, Brygårdsskolan. Idag ska vi få följa med esteterna och deras arbete inne i skolan. Ge är jätten Jorma och jag gillar mest att bada. Och bada. Nu tycks alla människor på vår jord vara glada. Nu tar jag ett moln som hatt och sir på världen den är vack. Ja, hej. Nu är vi alltså i esteternas håla. Här bredvid mig så sitter de alltså och spelar och sjunger. Just idag, vid denna tid, så är det parningslek. Och parningen har just börjat. Det är männen spelar för att få sina honor och ligga med dem. Som du kan se, filma lite åt sidan för sig. Det kan ofta bli väldiga stridigheter om vilken hona som ska vara med vilken man. Och stenarna, de byter ofta hana och hanna. Nu ska vi alltså försöka oss närma oss de små esteterna. Följ med! Och vi ser att de har en vanlig sysselsättning att spela kort. De gillar att spela kort. Följ med! Fånga dem på filmen! Fånga dem på filmen! Nu alltså, de är vätskrämda. De vet inte vart de ska ta vägen. Satan. Jag och mina klumpiga fötter. Jävlar. Fan också. Ja, vi får försöka följa efter dem. Häng med! Toodaloo igen. Nu har vi alltså lokaliserat esteterna igen. Tack vare högteknologisk teknologi. Ja, det ser ni. Där står de. Men vänta. Nu börjar det hända saker. Jag tror att de ska gå upp till sitt vattenhål snart. Ska vi se om vi kan följa med dem. Ser ni? Jag tror jag vet vart de ska. Häng med! Det är inte speciellt långt innan du måste fylla på sitt energilager, som ni ser. De kan ungefär bara gå 800-500 meter långt innan de måste ta en rök. Kommer de alltså? De tog mig med byxorna ner kan man säga. Fånga det här. Det är fan inte ett dåligt ögonblick. Titta på. De är för fan underbara. Det är en urgammal ritual att sjunga denna sång upp till vattenhålet. Följ med. Då har vi alltså sett att de ska till sitt lilla privata tillhåll. Här de alltid går. Alla lunchraster, alla rast. Ja, vad fan. Alla raster. Överhuvudtaget. Kolla på dem. Och det jag pratar om är förstås Café Paris. Här man kan ta och lugna ner sig efter en lång och hetsig dag. Eller en gympalektion. Eller så skit man i gympalektionen och går hit istället. Nu har vi alltså följt estetlivet och deras vardag. Och detta var allt från mig och Mitt i naturen. Tack och hej! Yeah.
do it again. Watch me, girl. Be ready, I'm coming for you. My body just felt it, I knew. Tonight is the start of something new. The way you dance is we wanna get down and show you that we can become one or two. As we move to this beat like crazy. Men slå av Lunarstorm och allt annat skit ni håller på med nu, era jävla nötter. Vi måste ju igång med den här lektionen. Vi ska ju göra film nu. Det är ju julkalendern 2005 som ska igång. Som sagt, vi ska göra en julkalender. Och ni måste komma ihåg de tre S:en. Smurfröst, snabbspolning och skällöst. Jag har en skitbra idé! Vi klär ut oss i tomtar och pyntar skolan! Det är Charlie, men nu måste ni sätta igång och jobba.